just kommit till hemlighetsälven. Vi har hittat en riktigt fin öring som går att åka ner här. Sett den två gånger hittills. Jag klockrenar här med en tailwalk. Och det är Vulgata, den går att plocka. Det är den 27 juni då. Och jag har fiskat jättemycket. Men jag har inte fått en enda fisk. Den har bara varit upp två gånger hittills. Tre gånger. Och den rör sig ganska mycket. Så det är ingen lätt fisk för en för människa som bara har noll fiskar hittills i år. Det är snart juli. Två gånger nu. Två gånger till. Då ska vi ta den härifrån då. Ska jag smyga ner där och ta den bara där. Well, it's the season of thunder and the season of rain. All the little angels are growing wings of pain. And I see no point in asking, there's no point of return. Steal his wings, well I know I'll have to burn. He said, you bring me down, oh child. He said, you bring me down, oh child. And I will fly through the lightnings when the thunder will strike. All tomorrow's parties will dance before my eyes. And I will scream like an eagle when I fly above your house, just to bring salvation to peasants and their wives. He said, you bring me down, oh child. He said, you bring me down. Ain't gone.